Jag ska göra tre exempel för algebraiska metoder för bestämning av derivatens värde för en funktion. Först ska vi se på hur man kan bestämma med hjälp av derivatens definition f' av x när f av x är 2x plus 5. Då får vi först tänka, vad var det nu derivatens definition då? Jo, f' av a är lika med gränsvärdet då h går mot 0, f av a plus h minus f av a delat på h. Och vad är det vi ska titta på? Vi ska titta f' av x, alltså vi ska se i punkten x. Här har vi i punkten a när vi har derivatens funktion, så nu ska vi istället ha i punkten x. Då kan vi helt sonika byta ut alla a mot x, för det är det vi ska titta på. Och vad vet vi här? Jo, vi vet vad f av x är, för det var ju 2x plus 5. Då ska vi ta reda på vad f av x plus h är. Vi vet att f av x är lika med 2x plus 5. Och när vi ska ta reda på vad f av x plus h är, då byter vi helt sonika ut x i vår funktion mot x plus h. Så det tar x plus h plus 5. Det blir 2x plus 2h plus 5 om vi utvecklar det. Då har vi allting vi behöver i derivatens definition. Så vi kan skriva upp gränsvärdet när h går mot 0 för f av x plus h, som ju var 2x plus 2h plus 5 och så minus 2x plus 5. Då är det viktigt att tänka på att det är minustecken på allting som står här. Dela på h. Väldigt kladdigt är det också. Så. Ska jag förenkla det här så ser jag att limes då h går mot 0. 2x tar ut 2x. 5 tar ut 5. Så vi får 2h delat på h. Vilket vi självklart kan förkorta till 2. Så vi har gränsvärdet när h går mot 0 för talet 2. Och då finns det inget h kvar, så att då har vi helt enkelt 2. Svar f' av x är lika med 2. Derivatan alltså för x i alla punkter för den här funktionen är 2. Vad kan det betyda? Jo, vi säger faktiskt att det här är en rät linje. Och derivatan för en rät linje var ju samma i alla punkter. Så det verkar ju rimligt. Och det var ju faktiskt k-värdet, alltså lutningen. Och tittar vi på den hur det ser ut här så har vi kx plus m. Så mycket riktigt, vi fick 2. Det var ju fint. Då tar vi ett exempel till. Bestämma derivatens definition med hjälp av derivatens definition, f' av 4 då f av x är lika med 3x. Tar vi den först. Derivatens definition börjar vi med igen. Och då ser vi att i det här fallet ska vi byta ut alla a till 4. Så enligt derivatens definition så får vi f' av 4 är lika med gränsvärdet då h går mot 0. F av 4 plus h minus f av 4 delat på h. Och då vill vi ta reda på vad är då f av 4 plus h. F av 4 vet vi ju. F av 4 var ju faktiskt det vet vi inte alls. F av x är lika med 3x2. F av 4 måste bli att vi byter ut x mot 4. Och på samma sätt så måste ju f av 4 plus h bli att vi byter ut x mot 4 plus h. Får vi kunna våra kvadreringsregler här. Går jag vidare och räknar ut det här så blir det 48 plus 24h plus 3h kvadrat borde det bli. Och då kan vi se, då ska vi stoppa in det i våran f' av 4 som är lika med gränsvärdet när h går mot 0 för 48
48 minus 24h plus 3h kvadrat minus, parentes slipper vi den här gången, 3 gånger 4 upphöjt på 2 som borde bli 48. Dela på h. Då förenklar vi. 48 ut 48. Vad fick jag det minustecknet från här? Plus ska det stå. 24h plus 3h2 delar på h. Gränsvärdet när h går mot 0. Bryter ut h. –24 plus 3h blir det helt enkelt. Jag förkortar med h där. Och vad händer då när h går mot 0? Jo, då blir det här 0. Då får vi alltså att det blir 24. Svar. Derivatan i punkten 4 för 3x plus 2 är lika med 24. B. Vi ska istället titta på f' av x. Då f av x är lika med 3x i kvadrat. Det blir väldigt likt det vi har gjort här innan då. Vi stoppar in i derivatans definition. Istället för a så stoppar vi in x. Precis som vi gjorde på första uppgiften här. Och då vill vi veta vad x plus h är och vi vill veta vad f av x är. Och vi vet att f av x var samma som 3x uppe på 2. Jag kan dra en liten streck där så vi inte förvirrar oss. Och då vet vi att f av x plus h. Vi byter ut x mot x plus h. Det blir 3x plus h uppe på 2. För det är bara x som är uppe på 2. Så det blir den här delen som blir uppe på 2. Och då får vi att det blir 3 gånger x kvadrat plus 2xh plus h kvadrat. Det är samma som 3x kvadrat plus 6xh plus 3h kvadrat. Stoppar vi nu in det vi vet i vår definition här. Så tar vi f' av x är lika med gränsvärdet då h går mot 0. 3x kvadrat plus 6xh plus 3h kvadrat minus f av x som var 3x kvadrat. Så snyggt, det försvinner så bra varje gång. Och vad får vi kvar då? Jo, då får vi kvar, den tar ut den. Vi får alltså, vi bryter ut h direkt. Nu har vi gjort det här några gånger. 6x plus h delar på h. Så att vi kan förkorta med h. Och då får vi att gränsvärdet då h går mot 0 för 6x plus h. H går mot 0. Då får vi att derivatan är 6x. Svar. F' av x är lika med 6x. Intressant att se nu är ju då att här har vi fått fram att f' i punkten 4 är 24. Skulle vi stoppa in 4 i vår funktion som vi fått ner, eller våra derivata som vi fått här nere, så ser vi att det faktiskt blir 6 gånger 4, alltså 24.